Hej på er och välkomna till den sista videon som jag publicerar på kanalen för i år. Jag tycker verkligen att det här året har gått så fort och liksom det har hänt så mycket saker och jag känner verkligen att 2019 var året där jag verkligen har fått utvecklas som person sjukt mycket och verkligen har fått gå in i vuxenlivet om man säger så. Så att jag är så tacksam för det här året och jag ser så mycket fram emot 2019. Jag har redan massa saker som kommer hända. Bland annat att jag i början av nästa år släpper min kollektion med Naked. Jag är så taggad på det här, det ska bli så kul. Nu blir det lite så här reklam för den här kollektionen. Men glöm inte att signa upp er på nyhetsbrevet för kollektionen. Det ligger en länk i beskrivningen. Det går superduper snabbt, man bara skriver in sin mail och sen är man med på tåget liksom. Och varför man ska göra det är för att få information, man får VIP rabattkoder som endast de som har signat upp sig kommer få tillgång till och även tillgång till förtur, alltså att man får shoppa kollektionen före alla andra. Jag har ju inte gått ut med exakt när kollektionen släpps än, så därför är det superviktigt att ni signar upp er. Men jag ser så mycket fram emot det här, alltså mode har blivit en sån stor grej för mig 2019, jag tycker att det är så himla himla kul. Och sen så kommer vi få en liten familjemedlem i början av nästa år, alltså. Jag håller på att dö. Alltså jag saknar djur så mycket nu när jag bor här. Jag har ju vuxit upp med djur så att det är verkligen en del av mig. Och man känner verkligen av det när man sen inte har det runt sig längre på samma sätt. Så vi ska ju hämta en liten ragdoll kille i slutet på januari. Jag kommer givetvis filma det och ni kommer få följa med på det. Men jag ser så mycket fram emot det. Men som sista video på kanalen för i år så är det att jag ska visa lite julklappar som jag har fått. Jag har inte gjort en sån här video på så många år. Jag var och alltså, sökte lite på YouTube för att hitta när jag gjorde det senast. Och det jag hittade var 2015. Men jag vet inte om det är exakt. Jag vet inte om det stämmer. Jag kanske har gjort något efter det. Jag har ingen aning. Det lite rörigt. Men jag har inte gjort en sån video på så länge för att alltså i min familj så har inte vi haft så mycket julklappar på de senaste åren. Vi har liksom inte känt för det utan man har kanske fått något litet så, men det har inte varit så här för att göra en video om man ska säga. Men i år så har jag fått lite saker och det var verkligen inte någonting som jag förväntade mig för 5 miljoner, så att jag är skittacksam. Men för mig liksom det spelar ingen roll om jag får julklappar eller inte. Jag är väldigt nöjd med tillvaron ändå. Men jag tänkte att det kunde vara en liten kul grej att visa för er. Så, jag tycker att vi sätter igång. Jag tänker att vi kan börja med att prata lite om det jag och min pojkvän och sambo Carl gav till varandra. Det första jag fick av Carl var liksom en sån här skämt julklapp. Han jobbar inom militären och i den tjänsten han har nu, så när han jobbar så jobbar han på jobbet flera dagar. Han kommer alltså inte hem. Så exempelvis nu under mellandagarna så jobbar han. Jag är hemma själv och liksom kommer vara det liksom i 5 dagar typ. Och då saknar jag honom givetvis. Och då fick jag den här. Alltså det är det roligaste någonsin. Så det är typ, alltså det är liksom en kudde, inte gosedjur, men alltså ni fattar, alltså en liten minigubbe, den har militärkläder. Och en bild på Carl. Alltså det är ju för himla kul. Och det här har nu blivit Carl Junior heter han. Och sen den andra saken jag fick, det har jag inte här för att visa er, utan det är en upplevelse. Och det är någonting som jag länge har velat så här göra. Och det är att åka till Ystad Saltsjöbad. Så vi har bokat in det i februari, för att i januari kommer vi ha väldigt mycket att stå hej. Men i februari så ska vi åka dit. Och vad var det som ingick? En övernattning, 3 rätters middag och sen så har vi bokat in en massage och sådär. Och ni fattar inte hur jag ser fram emot den här massagen. För att jag har haft så ont i min nacke och axlar den senaste tiden. Jag har aldrig haft problem med det innan, men på de senaste typ 3 veckorna så har jag haft så ont. Så jag har liksom pratat om en massage så länge och Carl får liksom sitta och massera mig. Liksom på kvällarna, för att ibland gör det så ont alltså. Sen ska jag faktiskt ta och visa vad jag gav till Carl, för att jag vet att jag har fått mycket så här frågor så här, men vad ska man ge till sin pojkvän i julklapp, födelsedag och så vidare. Så det här är en liten idé till er helt enkelt. Det är det här klockskrinet och det här är sån här personlig grej. Alltså det står ett C för Carl och sen Centio som är hans efternamn. Och den här är ju skitsnygg. Och den här gjorde jag på en hemsida. Jag kan ta länken i beskrivningen för jag har inte det i huvudet just nu. Men där fanns det allt möjligt som man kunde göra då. Personligt och skriva namn på och sådär. Carl är lite nischad på klockor. Han tycker det är väldigt kul. Och hans favoritmärke på klockor är Movement. Heter det så? Jag tror det. Så att då också
utöver det här klockskrinet, så gav jag honom en klocka från det märket. Och det tycker jag är lite kul, för att då får han liksom en klocka som han gillar, men den är liksom vald av mig. Så jag ska visa er hur den ser ut. Det är den här klockan, och den är lite så här army green. Och ja, skitsnygg tycker jag. Och han har ingen sån här typ av klocka, utan har såna som man spänner typ ett läderband typ. Så att det gillar er pojkvän liksom solglasögon eller klockor eller något sånt där, då kan man köpa det till honom. Fast det är liksom ett par glasögon som du tycker att han hade varit snygg i, ni förstår. Och sen av Karls föräldrar så fick vi en upplevelse också. Och ni förstår inte hur taggad jag är på det här. För att det är Skönheten och odjuret på Malmö Opera. Och det är liksom en sån här musikal. Och jag älskar ju Disney. Och det ska vi då på i januari med då hans föräldrar. Och sen Karls syster och hennes kille. Jag firade ju julafton med Karls familj och några från hans släkt. Och då körde vi julklappsleken. Aldrig kört det tidigare, men det var väldigt, väldigt kul. Och då vann jag och Karl två stycken sådana här muggar. De har lite mönster på. Och ja, så en till Karl och en till mig. Det var ju väldigt passande. Och till det så vann vi sådana här chai latte. Så detta testade vi häromdagen med varm mjölk. Och sen så jag tog faktiskt och hällde lite boj i min för att få lite chokladkänsla också. Och alltså det blev så gott. Sen av Karls föräldrar så fick vi ett presentkort på en sån här djurbutik, vad säger man? Djuraffär? Nej, vad heter sådana affärer? Ja, där man kan köpa tillbehör till djur som ligger här i Karlskrona. Så det här blir skitbra för att köpa liksom mat och kattsand och allt sånt där. Karls mamma jobbar inom tandvården. Och då fick vi ett kit med massa tandvårdsprodukter. Jag blev otroligt glad över det, för att jag tycker att det är så nice. Så att vi fick liksom vad heter det? Flårskölj. Vi fick sådana här tandskraper, tandborstar, sådana här huvuden, eller vad ska jag säga, vad heter det? Sådana grejer man sätter på eltandborsten och tandtråd. Jag vet inte, jag tycker att det är så nice med sånt här. Karls mamma fick flera fat som är från Marocko. Hon kände att hon inte behövde alla. Så då fick jag ett, vilket var så snällt, för jag tyckte att de var så fina. Så då fick jag det här fatet. Alltså har ni sett? Alltså det är så fint. Jag vill verkligen ha fler liknande. Det är så sjukt att de här liksom är handmålade och allting. Det jag ska visa nu var egentligen, alltså det var Karl som fick det. Men det blir ju till oss båda för att vi bor ju tillsammans. Och det var det här whisky-setet med en karaff och flera glas från Tabletop Stories. Så här ser glasen ut. Här har vi karaffen. Alltså jag dricker ju inte whisky, knappt alkohol ens liksom. Men vi har den liksom som prydnad i vårat, vad säger man, vitrinskåp. Det var nog allt från julafton tror jag, om jag inte har glömt någonting. Men sen så är det så att min kompis Emma fyllde år den 26 december. Så att jag och Emilia fixade en överraskningstripp för oss till Malmö. Från den 26 till den 27. Så vi sov över där och sen så var vi shoppa och sådär. Och det var så mysigt. Och då tänkte jag att jag kunde visa lite det jag köpte där också. Why not liksom? Så vi kan börja på H&M Home. Då köpte jag en sån här. Detta är för att ha servetter i. Jag tyckte att den var så snygg och guld liksom såhär. Och den här kostade 99 kronor så det var ju supervärt. Köpte även två stycken ljushållare i svart och guld. Vi håller ju på att vi ska byta till guld här inne i vår lägenhet. Den längre kostade 99 och den mindre kostade 79. Sen köpte jag två pack med såna här, vad heter det, glasunderlägg. Det är fyra i ett paket och det kostar 99 kronor styck. Och det har vi verkligen behövt. För att vi har ett marmorbord och vi tycker inte att det är nice att ställa typ glas och burkar direkt på bordet. För att det låter och man vill ju inte förstöra bordet liksom. Ifall det typ rinner och håller på. Så att det här var jättebra. Sen köpte jag bara lite servetter. Detta gjorde jag på ICA och jag vet inte vad det här kostar, men de är bara liksom simpla grå. För de ska jag ha då i den här, det blir ju skitsnyggt. På köksbordet så har vi ljusstakar som är guld och det är grå ljus i dem, så att det passar ju väldigt bra. På Gina Tricot så köpte jag mig ett par bootcut jeans. De ser ut så här i en blå färg. Grejen är att jag hade ett par från typ Zara, men de är alldeles för små nu, så att det var verkligen på tiden att köpa ett par nya, för jag kommer inte i de förra. Jag har inte haft jeans från Gina Tricot på så länge, eller så säger jag att jag fick i sjuan, så jag vet inte hur kvaliteten är, men de här var snygga. På Gina Tricot köpte jag också en jacka som jag har kollat på så länge, men jag har inte köpt den för att jag typ inte tyckte att det var värt.
Men nu så var den på rea, så då slog jag till. Jag tror att den här kostade typ 600 innan kanske. Men nu på rean kostade den 400. Så det var ju hur bra som helst. Här har vi den. Hur snygg som helst. Sen på MQ köpte jag en tröja till Carl. Som var på rea. Och det är den här. Den är stickad. Mörkgrön. Och den är från Bondelid. Och det står lite så här mörkt där. Bondelid. Alltså jag är inte så här superförtjust i Bondelid överlag. Men den här tyckte jag. Den var liksom inte så här skrikandes Bondelid, om man säger så. Utan det är liksom, det ser ut som en vanlig tröja, om man säger så. Innan så kostade den här 600, men nu kostade den 399 istället, så att det var ju bra. Sen på End Other Stories så köpte jag också en tröja som var på rea. Ser ut så här. Superfin. Tyckte jag verkligen om den. Alltså det är inte så här leopardmönster, men det är något annat. Innan kostade den här typ 890, nu kostade den 500 något. Så det var jättebra. Sen det sista som jag har att visa, det är att på vårat sånt här vardagsrumsbord så har vi en bricka med lite ljus och sånt där och tändstickor. Och jag har liksom letat efter någonting att lägga tändstickorna i när man har använt dem. Så att man inte bara lägger dem på brickan, vilket ser väldigt fult ut. Och jag har letat som en tok, antingen har de varit för stora eller så har de varit för små. Och till slut på Hemtex så ska jag visa er vad jag hittade. Nu är det här väldigt varmt. Ni kanske undrar bara varför är det varmt? Men låt mig förklara. Det här var ett ljus som jag hittade. Och det ser ut så här. Det är liksom en guldburk. Och så kommer det ett lock till. Så. Jättebra att lägga tändstickor i. Men som sagt, det här var då ett ljus som jag nu håller på att bränna som en tok. För att jag vill bara ha kvar burken. Och jag har kommit till typ hälften och jag kämpar vidare. Och det här kostade bara 40 kronor. Så det var ju hur bra som helst. Nu ska jag fortsätta att bränna det här. Vart är mina tändstickor? Detta var allt jag hade att visa för den här videon. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt det varit lite mysigt att kolla på. Som sagt, detta är sista videon för i år. Jag hoppas att ni har haft det bra under jul. Och jag hoppas att ni får det bra under nyår också. Vi hörs helt enkelt nästa år med nya videos. Så ha det så bra nu tills vi hörs nästa gång. Hejdå!